Hej, jag heter Åsa Domeij och jobbar på Folkhälsomyndigheten vid enheten för drogprevention. Idag ska jag prata om verkningsfullt förebyggande arbete, vikten av struktur och insatser utifrån lokala behov. Utgångspunkten för ett folkhälsobaserat förebyggande arbete är att främja hälsa och förebygga ohälsa och sjukdom. Det ska riktas mot individer, olika befolkningsgrupper eller samhället i stort och syftar till att minska ojämlikhet i hälsa. Men det kräver också långsiktighet och varierande typer av insatser, policyer, strategier på olika arenor och nivåer i samhället. Det förebyggande arbetet utgår från att stärka skyddsfaktorer och motverka riskfaktorer, det vill säga faktorer som innebär en risk för att respektive skydda mot att individer börjar använda narkotika eller utvecklar ett problematiskt bruk. Narkotikaförebyggande arbete liknar preventionsarbete inom andra folkhälsoområden, med den skillnaden att all hantering av narkotika är kriminaliserad. Till stor del är det samma bakomliggande faktorer som gör att man börjar använda narkotika eller utveckla ett problematiskt bruk. Därför bör man utgå från en kunskap som finns inom andra folkhälsoområden, eftersom det vetenskapliga stödet för enskilda narkotikaförebyggande metoder är oklart. Ett brett folkhälsoarbete som inkluderar insatser mot riskgrupper kan minska narkotikaanvändningen och relaterade problem. Det finns olika preventionsnivåer. Och när vi pratar om barn och unga så är de universella insatserna att stärka föräldraskap, aktiv fritid för barn och unga, trygg skolmiljö, insatser i skolan som kan minska psykiska problem. Och universella insatser riktas alltså till hela populationen. Selektiva insatser, det riktas till grupper. Och när det då handlar om barn och unga så är det elever med svårigheter i skolan, ensamkommande flyktingbarn, elever med problematisk frånvaro i skolan, barn som växer upp i riskmiljö. Indikerade insatser, det riktas då till personer med förhöjd risk. Och exempel på det är samverkan där polis, socialtjänst, skolor med flera ingår, som är kopplad till tidig upptäckt av narkotikaanvändning bland unga. Det kan vara att kommunen har rutiner för orosanmälan, inklusive uppföljning och återkoppling. Eller att man utbildar personal som möter barn och ungdomar kopplat till tidig upptäckt. Det är viktigt att utforma insatser på flera olika nivåer. Enstaka risk- och skyddsfaktorer för narkotikabruk ger i regel liten effekt, men flera faktorer tillsammans ger större effekt på individens beteende. Därför så handlar det om att stärka skyddsfaktorerna och minska riskfaktorerna. Effekten blir också större om man utformar insatser som verkar på olika nivåer samtidigt. Insatser bör riktas alltså till olika målgrupper och arenor, och att man tänker in ett livsförloppsperspektiv. Alltså inte bara tänker barn och unga, utan även unga vuxna, vuxna och även äldre personer. Vi vet genom befolkningsstudier att det finns en ökning av narkotikaanvändningen. Därför är det viktigt också med tidig upptäckt även för vuxna, och att det finns rådgivning och stöd på arenor där vuxna befinner sig. Företagshälsovården, studenthälsan men även hälso- och sjukvården, exempelvis primärvård och mödravård. Trafiken är också ett viktigt område med arbete kring drograttfylleri.
Sen är också insatser riktade till restaurang- och festivalmiljöer också betydelsefulla för att förebygga användning av narkotika. Och de bidrar ju också till, att, till en trygg miljö för besökare men också för personalen. Det finns idag flera olika modeller som används lokalt och de här skulle kunna användas, utvecklas och om de visar sig effektiva skulle man kunna också sprida dem. Vi har tittat på struktur och resurser utifrån länsrapporten. Vi ser att det finns alltså en god grundstruktur för förebyggande arbete med hög kvalitet i Sveriges kommuner. Till exempel så hade majoriteten av kommunerna utsett samordnare för det narkotikaförebyggande arbetet 2019. Generellt visar resultaten att narkotika eller ANDT-övergripande förebyggande aktiviteter på lokal nivå minskade under perioden. Under strategiperioden med undantag för vissa tidiga insatser riktat mot narkotikabruk. Man såg också att kommunal arbetstid för att samordna och planera ANDT-förebyggande arbete minskat under perioden 2011-2018 från 148 till 89 årsarbetskrafter. Antal kommuner som har ett övergripande dokument, så kallat politiskt program, som beskriver kommunens arbete med förebyggande insatser på ANDT-området minskade under samma period, liksom den lokala samverkan kring det ANDT-förebyggande arbetet. Trots att det finns en god grundstruktur för det förebyggande arbetet så finns det också skillnader. Och det handlar om de grundläggande förutsättningar och även förebyggande aktiviteter mellan olika grupper av kommuner. Kommuner med mer utsatt sociodemografisk situation, till exempel avseende utbildningsnivå, har en mindre omfattning av förebyggande ANDT-arbete. I samma kommuner finns även en större risk för framtida ANDT-relaterad ohälsa. Mätt i andelen som går ut grundskolan utan att vara behörig till gymnasiet. Samtidigt som befolkningen i de här kommunerna har de största skadorna kopplade till alkohol, narkotika och tobak. Det lokala arbetet behöver därför stärkas. De behöver få förutsättningar för att kunna bedriva ett hälsofrämjande och ett ANDT-förebyggande arbete som kan bidra till de nationella målen om god och jämlik hälsa i hela befolkningen. De behöver ges kunskapsstöd som upplevs som tillgängligt och relevant utifrån olika kommuners behov. Och riktade insatser till kommuner som har en mer sociodemografisk utsatt situation. Man behöver även stärka samordning och samverkan mellan och på nationell och regional nivå genom att säkerställa tillräckliga resurser på de här olika nivåerna. Och i detta så har även regionerna en viktig roll. Kunskap är en förutsättning för ett effektivt förebyggande arbete på lokal nivå. Att kartlägga och analysera den lokala situationen och möjliga orsaker ger underlag till förebyggande arbete. Därför vill vi lyfta EDPQS-modellen som är ett sätt att kvalitetssäkra sitt förebyggande arbete. Och vi håller nu på att revidera ett material som vi benämner som Snabbguiden och som bygger på den här modellen. Och den här modellen den finns att se då i Snabbguiden och i den PDF som ni kommer att få med föreläsningsmaterial. Framgångsfaktorer för förebyggande arbete. Vi gjorde alltså en uppföljning av fyra nationella satsningar för att utveckla lokalt ANDT-förebyggande för några år sedan. Och i den så framgick tydligt att samordnare med tid och mandat och kunskap är viktigt.
liksom politisk prioritering. Att man har möjlighet att utbilda nyckelpersoner om kunskap om prevention. Samverkan internt i kommunen och också med externa aktörer. Styrdokument och genomförandeplaner är andra viktiga delar. Vi har för en tid sedan återrapporterat ett regeringsuppdrag. Och syftet med det regeringsuppdraget var att stärka kunskapsbaserat narkotikaförebyggande arbete och att ta fram åtgärder som kunde ligga till grund för ett stärkt arbete inom ramen för den förnyade ANDT-strategin. Och det finns mer att läsa om det på vår hemsida. Men det vi har lyft fram där, det är alltså grundläggande för alla insatser är att ha en god struktur för hälsofrämjande och förebyggande arbete på lokal nivå. Och ansvaret och resurserna för det narkotikaförebyggande arbetet behöver stärkas på lokal och regional och nationell nivå. Lokalt och regionalt behövs politisk prioritet, resurser men också en funktion för samordning. Det är dock en utmaning att få jämlika förutsättningar i hela landet med kontinuitet och uthållighet i organisation. Och därför så lyfter vi också fram behovet av kunskapsstöd som visar hur man kan jobba strukturerat utifrån lokala behov och med systematiska uppföljningar. Det går att förebygga narkotikaanvändning och ohälsa som är kopplad till narkotikaanvändning genom att förbättra människors livsvillkor och levnadsvanor. Men det förebyggande arbetet måste vara långsiktigt och måste omfatta olika insatser på olika arenor och nivåer. Det vetenskapliga stödet för enskilda narkotikaförebyggande metoder är ofta oklart. Ofta bedöms kunskapsläget som oklart när det gäller enskilda metoder. Det beror till stor del på att det är vanligt med brister i vetenskapliga underlag och på att det helt enkelt inte har genomförts tillräckligt med studier. Folkhälsoområdet är komplext, multifaktoriellt och tvärvetenskapligt, vilket exempelvis gör det svårt att genomföra metodologiskt robusta studiedesigner, som till exempel randomiserade kontrollerade studier. Det innebär att det finns inte några enkla lösningar eller specifika metoder att använda i det narkotikaförebyggande arbetet, utan valet av insatser och arenor och målgrupper behöver utgå från återkommande kartläggningar och analyser utav den lokala narkotikasituationen. Med tanke på det ofta oklara kunskapsläget bör förebyggande arbete utgå från bästa möjliga och tillgänglig kunskap och kunskapsunderlag. Och då tillräckligt vetenskapligt stöd inte finns, så bör de kanske i högre grad utgå från beprövad erfarenhet. Men att man då även kan genomföra utvärderingar. Det förebyggande arbetet kan till viss del, som jag redan sagt, utgå från kunskap om andra folkhälsoområden, eftersom bakomliggande orsaker till problemen ofta är de samma. Men vi har också konstaterat att på det här området behöver nationella aktörer bli tydliga i sitt kunskapsstöd. Så slutligen, ja, det är viktigt med struktur och insatser utifrån lokala behov. Man behöver utgå som sagt från lokala behov, man behöver göra det strukturerat, systematiskt och gärna utifrån EDPQS. Bygg vidare på det som fungerar. Och samverkan är viktig på alla nivåer och mellan olika aktörer. Och som jag sagt, så upprepar jag återigen, det förebyggande arbete kan utgå från kunskap från andra folkhälsoområden eftersom de bakliggande orsaker ofta är de samma. Tidiga insatser och tillgänglig stöd och vård på jämlika villkor behövs. Det behövs varierande typer av insatser, policy och strategier på olika arenor och nivåer i samhället. Och det finns inga enkla lösningar, utan det handlar om tålmodigt och långsiktigt
arbete. Så ska jag slutligen då besvara två frågor som jag har fått mig tillskickat. Och den första frågan lyder så här. Kan evidensbaserade metoder anpassas till lokala förutsättningar? Det är problematiskt att överföra metoder som visar sig verksam i en specifik kontext till en annan. Metoden blir ju då någonting helt annat om man ändrar. Så svaret, ett enkelt svar på det, är nej. Nästa fråga. Finns det något effektivt utvärderingsverktyg för det drogförebyggande arbete? Och där kan jag också svara nej. Det är också svårt för lokala aktörer att bedriva utvärdering med stöd av forskare eftersom det kräver väldigt mycket resurser. Jag tror hellre på uppföljning, hur man genomför arbete och insatser är mer realistiskt när man jobbar på en lokal nivå. Så därför så är bland annat det här kunskapsstödet via modellen EDPGS ett möjligt verktyg för att jobba med systematiska uppföljningar. Sen länsrapporten som kommuner och länsstyrelser lämnar data till oss går att använda för er för uppföljning på lokal nivå. Och vi tror att det är bra om vi från Folkhälsomyndigheten får in data om olika insatser som ni genomför och bedriver ute lokalt via länsrapporten. Därför ger ju oss en möjlighet att också då kanske initiera större utvärderingar. Så, slutligen tack för mig.